Hej! Jonas Wessel heter jag, chef för PTS Spektrumavdelning. Jag tänkte faktiskt börja med att tacka för de presentationerna som vi har sett fram till nu. Det är en mognadsgrad sedan de två senaste åren som är, tror jag, sällan skådat. Att det börjar hända saker på kvalitetsindex och i Mattias grafer är inte konstigt. Jag tänkte ta lite kort, rekapitulera lite de två senaste åren med täckningsfrågan. Det började nämligen för ungefär två år sedan. Det började komma klagomål. Folk började ha åsikter. Jag har nämnt ett par gånger att jag ringde upp folk jag kände hos operatörerna och frågade: har ni skruvat ner basstationer? Vad har ni gjort? Det började klagas på saker och ting. Och vi är ju bäst i världen, har vi hört ett par gånger här. Vi har världens bästa täckning. Och vi har 4G och 3G och överallt. Och 90 och 99 och 100 och 100 megabit och ja, 130. Ja, men vi har väldigt stora siffror. Så vår världsbild var den här: bäst i världen, bäst i Europa, fantastisk befolkningstäckning utomhus, fantastiska surfastigheter om du är ensam. Alla de här siffrorna, det är liksom den världsbilden vi hade. Så när vi möttes av den här stormen, ska jag säga, med skämskartor och saker, så förstod vi inte riktigt vad det var. För den här bilden är nämligen sann. Det vi säger om täckningen är sant. Konsumenterna, telefonerna, tjänsterna, användningen har däremot förändrats. Vilket gör den här bilden till viss del irrelevant. Det har vi hört mycket om här idag. Den bilden vi egentligen möttes av för ungefär ett år sedan, det var den här. Vi har gått ifrån ett land i ledning till ett land med ett problem. Det var ett bäst piller att svälja för många. Det var skämskartor och det var mobiluppror och det var det ena och det andra. Det här är inte en täckningskarta, det är en otäckningskarta. Jag roade mig en gång med att faktiskt gå in och titta, för det gick att få ut XML-filerna lite här och därifrån. Vad var det folk klagade på egentligen? För vissa av de här skämskartorna fick man inte skicka in innan man har skrivit in. Inomhustäckning, voice, det är inte de stora avancerade tjänsterna. När man pratar om att 99% av svenska hushåll har täckning, ja, utanför ytterdunja, vem står där och pratar? Det är ingen som gör. Du använder telefonen inomhus. Det står väldigt finstilt lite här och där. Det är också en sån här bäst piller att titta på. Det har hänt mycket där. En annan väldigt, väldigt stor sak som har hänt är faktiskt att konsumenterna, vi pratar hela temat för den här övningen, är världens bästa konsumenter. Men jag vill också säga världens värsta konsumenter. Så fruktansvärt krävande. Plötsligt så kastar de ut alla fasta telefoner i princip. Jag var tvungen att uppdatera den här presentationen häromdagen när Svensk Telemarknad halvårssiffrorna kom ut. För då stod det 66% av den utgående trafiken i mobil, nu 70. Det är inte såna marginella förändringar. Hushåll har inte längre fasta telefoner om man ska hårdra det. De håller på att kasta ut dem, de flesta har kvar dem bara för att mormor kanske ringer någon gång. Hon tycker det är dyrt att ringa på mobilt, för det har det alltid varit. De fasta telefonerna ersätts med mobiler. Om man tror att 99% av hushållen har täckning. När jag inte kan ringa i matkällaren, jag är nödställd. Då är jag en missnöjd konsument. Då går jag till min operatör och säger att ni lovar, jag får inte. Mycket har hänt med det. Vidare, vad som också händer, det är just, ni flera som har varit inne på det idag, samhällets beroende av IP-konnektivitet, ska jag säga, ökar. Det är hemtjänst och det är trygghetslarm och det är machine to machine och plötsligt ska alla apparater prata med varandra. Jag har hört såna här presentationer om att mjölken ska prata med reservdäcken i källaren. Jag vet inte riktigt vad de ska prata med varandra om, men de kommer säkert hitta något spännande. Non-human interaction. Så de kommer säkert bygga någon form av socialt moln mellan sig. Men det är ju det som händer. Så plötsligt så förändras konsumenternas efterfrågan, behov, krav på ett sätt som varken vi som myndighet eller operatörerna som tjänstehandlarna överhuvudtaget var med på. Vi pratar fortfarande ganska mycket om täckning som varande dB mikrovolt per meter utomhus på 1,8 meter över havet med en ytsannolikhet på x%. Det är lika med täckning. Det är inte sant för annat än nätplanerare och sådana saker. Och det är ett bra sätt att räkna och planera nät på. För konsumenten, om den inte fungerar så har jag inte täckning. Om min telefon är urladdad så har jag jättedålig täckning. Lösningen är väldigt enkel. Ja, men ladda den då.
Och jag virat in telefonen i aluminiumfolie, jag har också dålig täckning. Ta bort den då. Och är jag ner i matkällan, gå ur då. Och jag inte kan ringa i köket, jag ska gå utomhus då i snöstormen. Någonstans så hamnar det här i ett glapp som man måste prata vidare om. Vi har från vår sida lämnat väldigt mycket teknisk diskussion och pratar just om nätens täckning. Vi pratar väldigt mycket om konsumentens täckning. Det konsumenten faktiskt känner och upplever. Jag har gjort täckningsmätningar på motorvägen upp till Sälen. Funkar jättebra på en tisdag förmiddag. Jättedålig på en söndagkväll. Samma nät. Samma täckning. Men helt annan upplevelse som konsument. Det här måste vi vara lyhörda för. Vi har under de två senaste åren genomfört 4 avslutade regeringsuppdrag med stickprovsmätningar, uppskattade av vissa, mindre uppskattade av andra. Vi har tagit in statistik, tittat på hur ser täckningen ut. Vi har, en av de viktigaste är den branschöverenskommelse där Mattias har varit facilitator, kan väl ändå tvist säga. Där operatörerna per 1 januari kommer lansera nya täckningskartor med en branschöverenskommelse om hur man definierar täckning. Det tror jag är viktigt. Jag ser det som en jättestor framgång, så att jag har sagt det förut, att det är inte bara operatörerna som har investerat trovärdighet i nya täckningskartor. Det är PTS också. Det är många. Så att vi har stora förhoppningar på att de ska motsvara konsumenternas efterfrågan. Det värsta som kan hända är också att man skruvar ner förväntningarna för lågt. Och sen så säger man att ja, men vi kanske har lite täckning här och där. Men vi målar en vit karta, så vi har ingen täckning. Det är ju också dålig konsumentinformation. Så att hitta den balansen som svarar mot vad har du för telefon, vad använder du för tjänster. Att hitta den balansen, det är ohyggligt svårt. För i botten kommer alltid ligga statistiska modeller. Och någon form av prediktion av hur täckningen ser ut. Men att den måste stämma överens med vad man faktiskt upplever som konsument. Det finns studier gjorda som pekar på att mobiltelefonen har tappat en 10 dB i mottagningsegenskaper på 10 år. Det är många kvadratkilometer. Det är jättemånga kvadratkilometer. Basstationen har exakt samma uteffekt. Men när terminalen måste springa så mycket närmare så är det sämre täckning. Så där har täckningen blivit sämre. Mycket på grund av terminalernas egenskaper. Men å andra sidan, om du jämför en gammal, nu ska jag inte nämna några varumärken, men någon gammal telefon med antenn på då, så var den jättebra för att ringa voice. Antennerna försvann som en formfaktor. Telefonerna försvann som telefoner. De blev någon liten dator som du förresten håller här nere. Så antennen spelar inte längre någon roll. Och du ska ha antenner till 50-11 olika nät och teknologier och sådana saker. Jag såg att det kom ut en telefon här ganska nyligen som redan nu stödde 4 olika smaker av 700-bandet. Terminalerna ligger ju före. Men fortfarande så är radion bara en liten ynkans plutt där nere. För den ska få plats med en massa megaflops och kilobyte och Android 4.x och megapixlar och en massa saker. Så telefondelen och radiodelen är ju tyvärr nästan försumbar i arkitekturen. Det är ju utmaningen. Det är också ett resultat av konsumenternas efterfrågan. Och kanske marknadsför. Vad vi också har gjort är att vi här i juni fick en fråga ifrån dåvarande IT-minister Anna-Karin Hatt som undrar, vad gör egentligen PTS på täckningsområdet? Vi började faktiskt, i ärlighetens namn ska jag säga, vi började med att svara vad vi gjorde på täckningsområdet. Det vill säga det som är mellan basstationen och terminalen. Vilka band jobbar vi med? När har vi tänkt att tilldela nya? Vad gör vi internationell harmonisering? Vad gör vi inför världsradiokonferenser? Och hur ser det ut på SEPT-området? Och massa sådana här nörderier som vi håller på med. Det var fel svar. Frågan var ju faktiskt, vad gör ni för täckningen? Så vi gick tillbaka och tittade på, vad gör vi för täckningen? På PTS. Inte på spektrumavdelningen, utan vad gör PTS? Och breddade perspektivet enormt. Började på transmissionssidan. Radiolänk, fiber, där finns massor med saker som är viktiga. På basstationerna, ja, där är ett uppdrag, jag ska nämna ett par ord om det, om samhällsmaster. Vad kan man göra där? Hur ser det ut med kommande band? För det är fortfarande viktigt. 700-bandet är en pusselbit i allt detta. Hur gör vi med uppföljning och mätning? Vi fick regeringsuppdrag att gå ut och göra stickprovsmätningar. Vi kan göra mer sånt själva, på eget bevåg. Sen också, om man tittar på vad är då problemen? Vad är det de upplever väldigt mycket konsumenter? Till stor del inomhustäckning.
Vi har nu ett stort projekt hos oss som handlar om inomhustäckning, där vi inte pratar regulatoriska verktyg. Vi tittar på och pratar med byggbranschen. Hur ser det ut med byggnormer? Hur bygger man hus? Om du plötsligt tar, när du bygger hus och smetar på metallfilm, så är det jättebra för energieffektiviteten. Det är superbra. Du har också murat igen fönstret rent tekniskt för radiovågor. Det är jättedåligt för inomhustäckningen. Mycket nybyggnationsområden. Så planerar man lekparker och närbutiker och cykelbanor och allting sånt, vilket är jättebra. Och så kommer frågan, var kan man ställa en basstation någonstans? Va? Det löser väl marknaden? Nej, det är en del av samhällsbyggnaden. Så att komma närmare. Vi har fått massor med fina exempel på hur de här dialogmötena har fungerat och initiativ som har tagits där. Och det är det som behövs. Att få en lokal förankring och förstå vad finns det för problem. Hur kan man lösa dem lokalt, regionalt. Inte på Vallalavägen 117. Och inte heller på någon av huvudkontoren. Utan det är där problemen finns som man ska lösa dem. Det är där man ska adressera dem. Så tack Joakim för din presentation. Jag blir väldigt, väldigt glad för det. För det är precis sådana initiativ som är syftet med de dialogmöten som jag har haft. Och som också fortsätter. Andra, information till konsumenter. Mattias område till viss del. Men också, vad kan man förvänta sig? Vad är liksom förväntningarna? Och vad kan man ställa för krav? Andra, mindre problem kan man tycka. Betalterminaler. Det är så här ett litet ynkans problem. Fel. Om man är uppe i fjällvärlden och är törstig och går till någonstans för att köpa någonting att dricka, så går det inte att göra det om det inte finns täckning. För det är inte en jävel som har några kontanter på sig. Då får man fortsätta vara törstig. Således så är pengar lika med täckning idag. Jag vet att STFs fjällstugor har börjat behöva agera bank. För på alla deras fjällstugor, många så av de som saknar täckning. Och så kommer folk dit och inga kontanter. Det kan man tycka, ja, det var ju tråkigt. Men de är ändå hungriga och törstiga på något sätt. Så då har STF varit tvungen att ta en kreditrisk och fakturera folk.